Välkomna in till Nyhetsmorgon. Och ni som har följt programmet har kanske sett att jag fick en fin julklapp av Steffo att lära mig måla av ingen mindre än konstnären Ernst Billgren. Nu har vi kommit till lektion 3. Det handlar om komposition och hur man lägger grunden till en målning. Har ni tur så får ni också se mästaren göra en komplett bild på 30 sekunder. Varsågod. Jag skulle kika på det här med, vi har ju pratat mycket om förenklingar och sådär för att hitta en grund att jobba på. Jag menar, bygger man ett hus, då brukar man inte börja med gardinerna. Nej. Utan då är det liksom, man gräver ur, har, ja du vet det där. Ja, allt det där, men det är ju tråkigt. Ja, men det är så himla praktiskt om man kommer i den ändan. För då slipper man sitta och flytta allting hit och dit. Och bara som ett exempel. Så här har jag gjort en liten målning. Det är roligt att du beskriver det här som att vi ska titta på någonting enkelt, Ernst. Den är monumental. Hur stor är den här? 12 meter är den väl. Det här gjorde jag som ett brunt fält, ett grönt fält, ett grått fält. Så målade jag det bara i en färg. Och sen förvandlas det här bruna fältet till ett moln. Det gröna vart något lövverk här. Det här vart utsikten. Och då har jag liksom allting på plats redan från början. Mm. Men hade du gjort någon skiss innan? Nej, alltså jag har ett visst bildminne så skisser behöver inte jag. Nej. Utan det målar sig själv nästan kan man säga när man har grunden klar. Och allt det här gjorde du på 2 dagar? Ja, och hade jag då börjat i ena hörnet och försökt hitta på vart efter så hade det tagit betydligt längre tid. Som ett exempel här så har jag en liten panå där jag gjort några mörka fält och ett blått fält. Det är liksom... Det är inte mycket att hurra för vad det gäller måleri, men jag vet ungefär vad allting ska vara. Nu ska jag måla kanske en halv minut, bara för att visa hur lätt det blir när jag har grunderna klara för mig. Allting är täckt, det är inte vitt någonstans. Det är så som finns att måla på en vit yta. Alltså, utifrån mitt perspektiv så är det här en färdig, jättefin tavla. Nej, nu har jag bara lagt ut det. Nu ska det bli en jättefin tavla. Om jag gör precis som du gjorde. Mm. Ja. Det är bra. Det är ju fantastiskt. Det blev en helt egen värld som man vill kliva in i. Ja, det måste ja. Ängar och det är ett slott där uppe också. Och det är liksom... Ja. Vad säger man? Det är lätt som en plätt, säger man. Allt det här bygger ju på att man sen gör det väldigt många gånger. För en konstnär tänker inte alls så som vi har pratat. Utan det där sitter ju i kroppen. Så allt jag har sagt hittills måste du glömma. När du gör ditt verk. Det är som en ishockeyspelare när han väl ska göra det här målet. Liksom. Han kan ju inte tänka på hur han håller klubban. Utan det ska ju ske automatiskt. Så man kan säga att det finns liksom ett inbyggt fel i den här presenten från början. Det är att det ska bli ett verk och det är typ det första jag gör. Ja, och det är inte av en slump att du tar en 7-8 år i skola och inte 2 kvartar att lära sig. Men har ni sett? Det är fantastiskt. Jag bad dig plocka fram ett par bilder som du gillar. Och inte för att du ska måla likadant. Men idén är att du ska titta på dem och sen försöka komma på vad är det i bilden du gillar. Ja, jag var på Valdemarsudde och tittade på Sigrid Hjertén. Mm. Och då tyckte jag väldigt mycket om den här bilden som ju är välkänd på många sätt. Det är en mamma med sitt barn. Och det är ju kompositionen och såklart moderskapets uttryck på något sätt i den här bilden som jag tycker väldigt mycket om. Och så men precis, här ser man att hon har faktiskt gjort allt det vi har talat om. Man ser tydligt hur den här kompositionen går runt. Hon har begränsat färgerna som återkommer på olika ställen. Och så här. Och samtidigt så ser det ju inte stelt ut eller uttänkt ut. Eller, det är ju väldigt fritt. Nu inför det här med mästerverket. Att du bestämmer dig för
om det ska vara en mörk målning med små ljusa inslag eller en ljus målning med mörka inslag, eller hur gör några enkla, ska det vara en varm målning eller en kall målning, några enkla grunddrag liksom. Och då kan man göra bara, du tänker det ska vara en mörk målning, kanske gör en mörk himmel så. Och så ska det vara några ljus så där någonting. Du lämnar dem lite ljus där för alla eventualiteter. Ja, ja, och det kanske är på buskar där så. Mm. Och då har du liksom bestämt en komposition. Mm. Och du kan göra 10, för det här tog ju några sekunder bara att göra en komposition. Och har du gjort 10-15 stycken sådana, så innan du går på själva målningen så har du grunddragen klart för dig. Så prova att göra ett par. Jag tyckte det var roligt det där med att ha liksom väldigt mörk himmel. Det finns många mästerverk i historien med mörk himmel. Det är ett vinnande koncept. Mycket att fundera på. Ja, men jag börjar fatta vad du menar. Jag måste få gå hem och klittra vidare helt enkelt. Du behöver inte göra mer avancerat än så här. Men redan nu har du... Det blev inte så bra igen. Det blev ingenting. Det bidde inte en tumme. Du känner till sagan om skräddaren. Ja, den känslan tänker... måste bli så ibland tror jag, när jag sitter. Tror jag, att jag börjar storslaget och så bidde inte ens en tumme. Men det där med, jag tror du är bättre konstnär än du är kritiker. Mm. Så lita inte på dina egna åsikter. För de kommer utifrån det du redan vet. Nu håller du på med saker som du inte vet. Ja. Därför kan inte du bedöma dem. Ni får se den rafflande fortsättningen och eventuellt också ett resultat lite senare, helt enkelt. Ett mästerverk! Ja. Vad skulle du säga om jag plötsligt bara ramlade rakt in med de här penslarna? Ja, hade det blivit bättre så hade jag inte klarat.